Ja, Mo, mit Feld. Ahmad, Ahmad Abdullah, defensiv mittfältare. Šabić, mittfältare. Başa, mid bak. Na duši item. Velode! Jo! First try, kolanı, kolanı. Emir mid bak. Dino el Toro. Abi, beste bak. Jag vet att i vissa vis och jag ska nu skjuta i ribban. Jag är forward. Oh my god, Ali! Armin, striker.